Mange, det här är 11:e året, du har varit med alla år. Hur ser förutsättningarna ut i år? Förutsättningarna tycker jag ser bra ut. Det är ju fint väder nu och hoppet är på plats. Bra startfält, allting känns bra. Vi får se på vädret bara vad som händer, men vi har ju alla förutsättningar är bra. Vad är den största utmaningen med att göra ett sånt här event? Ja, den största utmaningen skulle jag säga är nog faktiskt vädret. För nu har vi hållit på några år och vi vet ju vad vi ska göra allihopa som är med på det här eventet. Så att det är faktiskt vädret, måste jag säga. Vad är största utmaningen för dig som pistmaskinsförare när man bygger ett sånt här hopp? Nej, det är väl ingen större utmaning egentligen. Det är bara att ha snö så att det räcker till det här. Och det hade vi i år också, som vanligt. Hur funkar samarbetet med dig och David när ni väl bygger kickarna så att säga? Ja, kickarna har ju han utformat redan, vet ju om han vill ha den. Så det är bara för oss att lägga upp snön på den. Sen får han shape och skotta med en vedervågare. Så det är inga problem. Ja, idag levererar ju året verkligen. Solen skiner och all snö är på plats. Det var lite klurigt att hitta all snö, men nu har vi allting och det har gått jättebra att bygga år faktiskt. Det har ju varit väldigt milt den senaste tiden nu och all personal i Åre har ju ställt upp till 100%. Så jag är jättetacksam att vi fick ta den här sista snön vi behövde för att kunna förverkliga min dröm nu efter 10 år och bygga det här på stora hoppet. Vad är det som utmärker årets hopp jämfört med tidigare år? Alpindelen är ju borta i år och då har vi satt till en liten extra touch på det är att vi har satt upp ett pole jam, eller cannon rail. Det är ett 5 meter långt stålrör som sitter på en 40-gradig kick. Och sen har du 15 meter till landningen och 1 meter step down ungefär. Så det borde kunna bli lite schyssta dubbelvolter av den där. Är det några andra grejer som är karaktäristiska just för årets hopp? Ja, vi har ju längden. Vi har ökat på längden. 2,5 meter till mot i fjol. Då. Och sen är det lite mer step down i år. 2 meter då, så kicken ligger betydligt högre i år än vad vi har haft alla år tidigare. Så det blir bra luftfärd i år. Vad är din behållning när du tittar på tävlingarna när ditt jobb är som gjort? Jag vill gärna se några nya trick, det är det som är roligt. Att det kommer på någonting nytt hela tiden. Och vi har ju många nya unga åkare som kommer. Tjäder, Öysten, Bråten och de här killarna, det är ju trickmaskiner som tycker om att liksom tänja på gränserna. Och det är det som har varit, kan man säga. När jag började jobba med Jon för 10 år sedan så har det alltid varit roliga med just det här eventet att jobba med Jon. Att det alltid kommer fram nya talanger och framförallt nya trick hela tiden. Så det är det jag ser fram emot.